The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Sky Factory. Hallå, Björn. Hallå, Jinx. Vad gör du där uppe? Jag vet inte. Du, jag behöver mat. Kom ja, nu. Det behöver nu. Vi har ingen mat. Nej. Så jag tänkte jag ska göra i ordning lite sådana här. Vad är de heter? Drying rack. Ah. Mm. Drying rack. Torkställ. Ja. Så jag sätter dem där uppe, sen sätter jag dit lite. Du, men det funkar där. Jag tänkte annars vi kunde ju ha det på övervåningen här sen. Ja, men jag hängde dem över de här nu. Vad heter de? Barrelsarna. Ja, men det ser bra ut det också faktiskt. Vad jag tänkte på? Vi har diskuterat lite jag och Björn mellan avsnitten här. Och vi hugger ju träd i det nionde avsnittet nu tror jag. Ja. Eller 8 eller 7, 9, 10. Något sånt där. Och vi hugger träd i varenda avsnitt. Skriv gärna i kommentarerna innan vi drar igång detta avsnitt hur vi ska göra. Ska vi få... vi har ju sagt att vi ska göra detta on cam. Det vill säga ingenting off cam. Stort sett, ja. Ja, och då blir det ju lätt så här att man... att man hugger liksom träd i 10 avsnitt. I evighet. Det kanske inte är så kul. Inte för träden i alla fall. Nej. Så vad säger ni tittare? Ska vi ha tillåtelse att göra lite off-cam och få avsnitten lite rappare, lite roligare, lite mer Speedy Gonzales, om vi säger så. Ja, i alla fall när det kommer till att hugga träd och såna här saker man kan göra. Mm-hmm. Om man gjort det en gång så har man ju sett det alla andra gånger också. Mm. Exakt. Så skriv i kommentarerna hur ni vill att vi ska göra. Ja. Jag ska siva lite... Dörpa lite siv. Lite dirt. Jag har 26 dirt som jag ska siva upp här nu. Ah. Så jag kan hålla koll på maten också medan du hugger träd. Ja. Ha, Björn. Mm, Jinx. Har dina helger varit bra? Ja, alla mina helger är bra. Ja, det är de va? Vad är det jag får? Du, jag har fått en skeletthuvud. Ja. Carrot seed. Det hade vi. Nej, potatis där ute. Ja, vi har potatis. Jag har fått grass, meloner, vanliga seeds, sugarcane och carrot. Fan, det var bra. Inget bajs ändå? Nej, det kommer nog. Det blir skitbra sen alltså. Du ska få den kladd sen. Nej, inte igen. Nu är det två mot en här. Nej. Du har kastat bajs på mig två gånger. Du ska få kladd. Jag vet en sak till vi ska göra idag. Ja, vad ska vi göra? Som vi inte hann med i förra avsnittet. Och vi gjorde ju ingen sån där achievement-bok kan man göra. Var det inget block du snackade om? Jo, eller det jag menar. För nu springer jag runt med en sån bok, eller jag har den i en låda längre bort. Ingen lådan där, ja. Mm. Och... då borde man ju kunna göra ett blocka den så båda kan titta på den. Okay. Ja, det har ju varit bra. Kan man båda kryssa för det vi har gjort och allt sånt där. Exaktlamente. Underbart. Men jag ska inte säga det. Så, mycket stenar fick vi? 21 kobbel plus 27 kobbel. Now we're talking. We need some lava. Du. Och den här innehåller ju... Så vi ska se hur... Den ska ju upp till 1000. Vi har 266. 266. Då har vi en fjärdedel alltså. Mm-hmm. Men du, är du hungrig? Men, har du kyckling? Nej, nästan. Potatis. Kokt potatis med. Bakad potatis, ja. Oh, den smakade gott. Du. Ja, och sen du. Du din. Och jag har inte ens... Nej, men vad var det där för något?
Vad bajs. Ja, men jag fick ingen potions fick eller sån effekt. Nej, men du fick den på dig ju. Blinkade till. Kladdigt och fint. Oj. Vad ska jag nu? Jo, jag ska banka skit nu av de här kobblarna, tror jag. Mm, banka på det. Vi måste få upp en kobbelgenerator. Ja, ganska fort. Det behövs. Det ligger 9 här i. Ska jag banka lite också då? Nej, de är till här ute ifall du behöver dem. Okay. Men hur många har du kvar då? Ja, du lägger upp dem så hugger vi åt varsitt håll här så möts vi i mitten. Så. Har du en sån wooden hammer nu eller? Ja, absolut. Oj, jag var beredd på att få jävla, så fick jag bara en. Oj. Det är så kul att hugga stenar. Tack. Hurra, 7 stycken. 7 stycken fick jag. Ja, jag tar vänster. Åh, kolla. Oj, där har du ju dirt redan liggandes ju. Kolla maten. Åh, nice. Monster jerky. Monster. Nästan. Kom och siva lite här nu då. Du får ta den andra. Du. Det här är saker som grabbar gör tillsammans. Ja, precis. Du, vi behöver mycket järn som helst ju. Ja. Vi fick fruktansvärt mycket järn. En broken har jag fått. En broken. Koppar, tin och aluminium. Aluminium. 2 kol faktiskt. Du, jag fick inte en jädra iron. Inte en hjärnans järnbit. Men du, jag måste kolla här nu. Så. Bucket. Det kan vi ju göra. Lunemun. Kan man göra andra typer av buckets? Nej. Det är bara, nej. Det är bara den. It's a Minecraft. Ja. Vi har 2 stycken. Vi behöver 10 till. Ja, det. Det fixar vi. Vi hade ju 2. Men de använder vi ju. Så vidare vi inte gör så här. Har vi någon eller har jag någon sån? Det är ju jag som har allt trä på mig. Kan du, ja, det finns en del trä här inne också. Men jag sticker bort till den här lilla farmen här borta. Ja. Som exploderade. Gör det. För man kan ju faktiskt få vad heter det? Järn av sunbirds. Man kan det. Ja, det vill vi ju gärna. Gärna, ja. Man kan ju däremot säga att jag snodde åt mig en liten kobbel här. Jaha. Och uppgraderade min lilla yxa. Ja, just det. Stenyxa. Mm-hmm. Och det är dubbelt så fort att hugga med den. Gör det? Ja, det är märks skillnad. Så det är skönt. Fasen, vad bra det. Kan vi rekommendera. Det här är my seal of approval, så att säga. Jag tror det ramlade ner där. Med allt vi har i där. Jag funderar på att ta bort de här barrels vi har i golvet där ute. Ja, det är ingenting i dem ändå, va? Nej. Ja. Ah. Nej, bort med då. Ja. Dem, så, Är det ingen mening efter med det? Nej, jag tycker inte det. Vi har så många. Ja, vi har ju, räcker ju egentligen med 2 stycken sådana vatten. För att skapa en oändlig källa. Ja, men ja, vatten behöver vi inte sen. Så att alla de vi har här ute är ju, ja, det blir ju clay eller någonting då, antar jag. Vi behöver ju det för groutet sen. Ja, det är sant. Så att så det kan man använda. Så 2 blir ju till oändlig källa, men sen använder man ju det vattnet till. Så ja. Så är det. Vi kör vidare. As usual. Die.
Huga, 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 chaka. Alltså, det här går ju så långsamt. Mm, ja, det sa hon. Ja, vad hände? Ingenting fick jag. Va? En gravel. Inte en enda bit av någonting. Den bara poof. Det där var ju falsk marknadsföring. Ja, det är inte bra då. Nej, inte bra. Ska det, är inte, det är inte bra då. Nu blir det Konsumentverket på det här, va? Ja. Fram med vad han heter. Han, ja, är det plus. Så det ska vara? Är det ska det vara så? Ska det vara så? Ska det vara så? Va? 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 Måste man kombinera med det här mycket betydligare, dyrare blåsjobbet? Om du vill ha ett enkelt handjobb. Om du har sett Robert Gustafsson som... Oh ja. Mm-hmm. Vem har inte sett Robert Gustafsson egentligen? Jag vet inte, han börjar bli gammal nu. Ja. Kan ju finnas en lite yngre generation som inte har... Ja, det är faktiskt sant. Än. Nu ska vi se... Sa den blinde till den döve. Kan man... kan Enderman spåna till Half-Slaps? Det hoppas jag inte. Jag tror inte det. Kan de gå på här? Det märker vi väl, antar jag. Ja, den får väl sprängas annars. Igen i så fall. Men problemet var ju att vi hade en liten halvstor Enderman istället. Ja. Som tittade in. Och han gjorde ju inte... Han spånar och landar på framför mig. Precis. Mm. Oakwood slabs. Så. Nej. Har vi några sådana där borta förresten? Ja du. Sådana vet jag inte, men det staket. Där tror jag vi har. Staket. Ja då. Har du mycket staket där borta? Jag ska kolla hur mycket vi har liggandes nu. Bara 4 stycken tror jag. Ska jag göra några staket åt dig? Många du, behöver jag, ja, jag behöver 2 stackar. Typ. Så många. 2 stacks. Yes, please. I want 2 stacks. 2 stackare då. Det är lite väl mer än vad jag har just nu. Har du så mycket trä eller? Nej, jag kan få ihop en stack tror jag. Ge mig en stack i alla fall. Ja. Var är du nu? Jag är vid spawnen då. Den framtida spawnen. Ja, jag ser den inte på det här avståndet. Jag ser... Du står ur bild. Kai. Mhm. Kai. Hallå. De där kan vi ta bort ju. Ja. Och så får du hela den. Åh, oh, grymt. Ja, kör du. Kör du lite mer träd eller? Det fortsätter jag med. Mm. Jag har ju min nya hatchet. Booga. Hatchet. Låter som ett gammalt fruntimme. Hatchet. Hatchet, ja. Finns en skräckfilm som heter det. Ja, det gör det va? Ja. Sådär jävla bra var den inte, man. Det finns. Ja. Det finns uppföljare på den också, tror jag. Ja, det gör inte den bättre. Hatchet, småyxan och sen pennkniven, tror jag. Det är inte många filmer som blir bättre med en uppföljare. Inte så jättemånga, en del. Men det finns... Rätt bra. Det finns ju undantag, man... Terminator 2. Ja, till exempel. Mm-hmm. Bra skit då. Ja. Så nu kommer en... Kommer det ännu va? I sommar va? Ja. Tror jag det. September till. Men det, ja, ibland känns det som att de faktiskt bara mjölkade ju. Ja. Fast nu är det ju Schwarzenegger igen. Ja, jo, det är det ju. Han har nog varit med lite i det där, tror jag. Ja, det är klart. Han har ju slutat guvernera, så att då är han ju öppen till att göra lite vad han vill. Exakt. Faktiskt. Lite i alla fall. Vad ska vi odla näst då? Du, jag hade ju morötter på mig. Jag har morotssid här. Har du? Carrotseeds, ja. Good. Ska jag dra morötter då? Mm. Det finns ju pumpa annars och vanliga sid. Frågan är hur melonsid man ska göra här. Sugar cane seeds. Jag undrar vad det här acorn gör faktiskt. Kan man ha den till? Kan jag sätta den så? Nej, det var inte den knappen.
Oh. Acorn. Axnihilo. Har jag glömt någon typ där uppe? Nej, har jag inte. Mm. Har ingen där. Oh well. Frågan är om inte de kan spånas där uppe. Du tror det? Mm, nu ska vi se. Nu har vi morot på gång. Har vi morot på gång? Nu har vi morot på gång, ja. Så ska vi se. Jag fick ju ett ben innan det kom ett skelett på vår lilla bakgård där. Nej, säg du. Nu ska den bort. Åh, du. När du kommer tillbaka sen får du en morot. Har du dig? Rido till mig då. Rido i morot har jag. Har du jag fick bara två, men det var ju... Det var ju skumt. Mm-hmm. Man brukar få fyra. Men ja, två stycken är ju ändå en mer än vad man planterar. Ja. Men har det, det är bara att fortsätta plantera på dem ju. Ja då. Det blir det. Det blir det. Nu ska jag ut och dansa lite. Ska du ut och dansa? Ja, ut och tvärka lite. Tvärka lite. Det finns träd och fixa. Nu ska vi se. Där. Mm. Och tar vi bort dig. Jag ska nog sätta en liten lampa här ute. Ja, just det. Nu är det natt. Oh yeah. Jag tror vi skiter sova idag, den här gången. Ja, du vill prova om det funkar, eller? Ja. Fast den här kommer ju funka även på dagtid, ju. Ja, just det. Det blir så mörkt inne här. Nu är det mörkt. Nu är det mörkt. Ser det mörkt ut nu? Det här funkar inte. Det måste vara så. Så. Mm. Nu just det. Där ja. Jag borde kunna ta den. Där kan jag inte ramla ut va? Nej. Kan icke. Går inte. Må du icke. Varför är Åke så suck? Jag så suckte du. Vad har du gjort i helgen då? Vad har du gjort i helgen? Ja, jag vet inte. Vad har du gjort? Det var ju länge sedan av helgen. Har varit. Ja, du frågade ju mig. Vad fasen är det här? Varför? Jo, det har varit bra. Det har varit bra. Fullt upp. Fullt upp. Fullt upp. Med unga och dator och YouTube och hela faderajen. Det här är med familj alltså. Ja. Ja, det är bra det. Det måste man ha det med va? Ja, jag för fasen. Undrar om det är någon mobb där borta nu. Så mycket, mycket strings får vi här. Jag tar ner den här silkvärmade trädet. Nej, vi behöver inte det längre va? Nej, inte riktigt. Nu får vi ju massor av strings som det från denna. Nu har vi 29 stycken hela bitar. Oh, han kan skjuta igenom där ju. Nej då. Ducka. Till busen. Busen med pilbågen. Nu. Oh, vad är det där för något? Ja då. Ett jättan. Ser du jättat? Det är extra hearts finns det ja. I armor väl? Wait, vad fan var det? Aha. Jag hade någonting gått. Ja, det var nog mitt jätt. Det var det jättanat där tror jag. Ah, det lät som någon sån här liten gammal hedlig sälta. Men ge mig den då. Jag är inne i. Du är inne i hjärtat. Vänta. Så här kan man ju nog göra. Har du några fulla sådana... vad heter det? Block? Av? Trä. Oakwood har jag. Vanliga oaken alltså. De kan vi ta. Det var ingenting. Jag tror det funkar. Frågan är om de kan spåna på de här. Ja. Är det tillräckligt mörkt där inne nu förresten? Ja, det är ju faktiskt natt just nu så att det vet jag inte. Jaha, du sätter ju sånt runt, ja. Ja. Kommer du bort med lite träbitar till mig?
Ja, det kan jag göra. Jag har 18 och bitar, man säger. Eller kan man göra så här kanske? 18 stammar. Ah, så funkar. Nu så. Ska du ha en då? Nej. Jag fick, får jag, du ändå för att... jag fick en, ett ben i alla fall. Ja. Oh, jag tror det var en ge mig, ge mig benet. Ska jag mjöla ner det till lite morot sen. Eller annat kul. Så om vi går bort här borta nu. Till andra. Ja. Ja. Så ska det börja... Så ska de komma där borta. Är det inte någon som rör där nu? Jag ser inte. Kolla detta. Det rör sig. Mhm. Nice, nice. Har du ett svärd? Nej. Ska har du ta... det? Hade inte du ett sten? Jo, jag har ju. Där har jag ett sten. Vi skulle ju kunna göra en stensvärd. Det skulle vi kunna. En kniv eller någonting. Ja, vad som vi kan med vår tool stations nivå så att säga. Nu ska vi se. Om jag hackar upp här nu. Vad är det jag får för något? Kom det igen. Vad fan var det? Men det kanske är ett sånt hjärta som att om du är skadad får du tillbaka ett hjärta i ja, liv. Ja, kanske. Det skulle kunna vara. Så, men. Och sen en sån. Hörru, nu var det något grönt. Jag har fått en zombiehuvud. Ja, men du. Mm. Stattade du klockan? Mm. Okej. Okay. Vi har spelat in i 43 minuter nu. 43 minuter? Nej, jag ska bara. Vi har spelat in ett avsnitt ungefär. Ja, jag tror att vi faktiskt skulle kunna så tacka för oss idag. Ja, jag tror vi ska göra det. Så ses vi i nästa avsnitt. Glöm inte kommentera, prenumerera och gilla denna filmen. Precis. Sen vet jag inte om... Oh, jävlar! Om jobbat. För du spelar ju också in nu. Det gör jag. Mm. Men vi vet inte hur den, det här blir. Utan, vet inte hur det kommer bli. Så nej. Finns det länk i beskrivningen till Björns kanal så... Så är du för att öppna film. Ja. Så kan ni gå in och på honom just, just nu tror jag det är mer på test för att se hur det här funkar programmet. Mm. Det är, ja. Men man kan ju ladda upp det med. Det kan man göra. Det kan man göra. Vi kommer bakom scenerna sen. Behind the scenes. Du, vi har faktiskt en hink här i, med lavarna. Med stenen. That's just oh, yeah. Men du, Björn. Ja. Vi ses nästa gång. Det gör vi. Hejdå! Oh! Oh, du hade inte bajs så du skulle springa och kasta på mig. Det var det. Det var Monster Jerk. Du höll ju va? Ja, det var ja. Hejdå! Hejdå!